Hej allihopa, Global FPS här, och idag så hade jag tänkt göra en väldigt kort video där jag vill att alla ni som kollar på den här videon kommenterar någon fråga eller någonting. För jag hade tänkt fira 300 subs och det hade jag tänkt göra med en liten Q&A, alltså frågor och svar. Jag gjorde ju en sån här när jag fick 100 subs, men då fick jag inte så många frågor, så jag hade tänkt göra en lite mer seriös Q&A nu när jag har lite fler. Så om ni har några frågor, skriv dem i kommentarsfältet nedan så kommer jag svara på dem i min tack för 300 subs video. Och jag vill be om ursäkt för att det här blev en väldigt kort video. Så, ja. Men jag kommer nog streama snart ändå. Så, kolla på min stream också. Men som sagt, gå in, kommentera några frågor i kommentarsfältet nedan så kommer jag svara på dem i nästa video. Ja, det var allt för den här videon. Tack för att ni kollade och glöm inte att klicka på gilla-knappen och prenumerera. Så ses vi i nästa video/livestream.